Jag har varit på Lidl och inhandlat såna här ekerreflektorer. De kostade 39,90, 40 kronor alltså för de här små stavarna som ser ut sådär, som man ska montera på ekrarna för att synas bättre i trafiken när det är mörkt ute. Ekerreflexer alltså för förbättrad synlighet, passar alla ekrar, enkla att montera, påverkar inte hjulets egenskaper. 36 stycken. Ja. Jag trodde det skulle vara metall det här, men det är plast. De är lätta de här. Nu ska vi se om man kan bara knäppa på dem på något vis. Med en hand. Så där. Det var en. Nu ska vi sitta rätt långt ut här på hjulet. Så. Det är några stycken som man får väl sätta dem med visst mellanrum kanske. Ja, jag har satt på några stycken reflektorer här. Jag tror det räcker för framhjulet. Jag har ju även de här reflexerna, de här gula reflexerna, både fram och bak. Och sen har jag ju några över här som jag kan ha på min andra cykel. Så ska vi se hur det här ser ut i mörkret. Jag passade på att handla ett par såna här sportiga glasögon på Lidl när de hade sin cykelvecka. Det kan vara ganska bra att ha glasögon när man är ute och cyklar. Det kan ju hända att man får någon fluga eller vägdamm eller något annat i ögonen om man inte har några glasögon på sig. Jag tror jag betalar någonting på 45 spänn för de här.